Det här är historien om fem stjärnor, fem dagar och ett slott. God dag, kära bror. Hur står det till? Jo, tack, alldeles utmärkt. Ja. Hollywood! Ja, börja! Imponerande. Stjärnorna är här för att ta reda på så mycket som möjligt om varann. Har du blivit rik på det här programmet? Stormrik. Ja. Jag kunde ju inte fråga hur mycket pengar hade du per program. Fast jag skulle gärna vilja det. Ja, under den första dagen var det Peter Harrison som stod i centrum. Jag trodde faktiskt Peter bodde med mamma. Han pratade ju om mamma hela tiden. Den här ska gå tillbaka igen till sitt element. Peters lilla Torsten hade han ju med sig. Jag såg den i väskan när vi kom ombord. Han lär sig tidigt att fejka. Idag är det Mona Malm som är drottning på slottet. Nu ska vi se imorgon. Piggar de är. Darling, det är Mona. Är du vaken? Det är samling i gula salongen om en halvtimme. Börje? Är du vaken? Det är Mona. Ja. Hej. Klockan 6 i gula salongen. Varma kläder. Klockan 6 i gula salongen. Varma kläder. Vi ses sen. Hej. Det är kul om faktiskt. Ja, nu går jag in och klipp på mig och så ses vi om en stund. Förbannat stilig. Du är en stor skit. Nej, jag vet inte vad jag ska göra. Jag är så dålig på att vara i min ålder. Mona, du är bra precis som du är. God morgon. God morgon. Det är som sagt var min dag idag. Jag kommer att servera frukost. Och frukosten kommer att serveras i en luftballong. Nej, ska vi upp i luften? Absolut frivilligt. Det får inte vara något som är tvång eller man ska vara duktig. Utan det här är bara för min skull. Ja. Ja. Är det sant? Ja. Peter? I'm coming. You coming? Yes. Ja. Är du chaufför då? Ja. Nej, inte riktigt. Okay. Vi har några urtuffa. Kommer du med? Ja, jag kommer. Sven Bertil? Jag är redan på väg att flyga. Är du? Jag är sakta lyft. Jag nej. Jag är fisk. Jag har lyft. Nej. Jag går lägga mig igen. Ja. Absolut. Ja. Ja. Så ska vi se om de är här. Ska man verkligen ha en bil hängande efter? Den ska jag hålla i. Det är där Börje. Det är där jag kommer Börje in i bilden. Börje ska på marken styra oss. Börje sitter i bilen. Det är så skönt att ha Börje. Jag blev väldigt förvånad att de var så positiva. Men jag gjorde en lite trevare vid frukosten igår.
Och det lät inte positivt, så att jag var lite beredd på att jag skulle få vara ensam stjärna här. Och att de skulle stå på marken där och jag skulle åka iväg. Hej Börje! Hej Börje! Hej! Släpp in! Du hämtar oss, va? Inte! Hej då! Hej då! Åh, oh, det är så vackert! Nu la vi det här. Så vackert det här. Fågelvy, titta. Det är ju verkligen som en saga. Ja. Älvorna dansar över Vattenberget. Det är otroligt att du har ordnat, Mona. Ja. Alltså, det här är ju löjligt. Torskfiske, det är blaha, blaha, det ska jag ta. Att behöva gå upp klockan 6 och få höra att vi ska åka luftballong, det var ju chockartat. Jag menar verkligen det. Jag sa till producenten på tidigt stadium, är det någon av stjärnorna här som på sin dag kommer att säga, nu ska vi, jag skulle vilja att jag åker luftballong, då kommer jag. Nej, jag blir inte överraskad med det. Jag är lite höjdskraj. Kommer jag hoppa av. Mona, berätta för mig, varför valde du det här? Ja, det är två skäl. Dels är det då i Gamla stan där jag bor, i mitt kök. Just där så kommer de på kvällen då, på höst- och vårkvällarna. Och det är inte bara en, två, det är fyra, fem som kommer. Då har jag stått och tittat så mycket på det där och tänkt, ska jag någonsin våga det? Sven-Bertil, tycker du att du är en försiktig person? Ja, tämligen åtminstone på gamla dagar. Man var väl lite modigare förr kanske. Ja, men du hade ju motorcykel och... Ja, mycket med sånt där. Jag vet inte, inte undrar att man lever med tanke på vad man har hållit på med. Men annars är jag egentligen inte någon sån där fysiskt väldigt bravurmässig person som ska göra konstiga fysiska dåd. Nej. Det är inte. Men den... Det finns någonting av den där konstiga ambivalensen att faran lockar någonstans. Ja. När jag tänker i efterhand på seglingar och situationer och sånt där, även på motorcyklar och sånt där, säger jag, oh, herregud, vad ställde man till med det? Ett felsteg där så hade man ju hamnat, inte varit kvar i den här ballongen i alla fall. De tänker säkert att vilken fegis Borealtet är som ska lägga fötterna på jorden. Det finns ett visst mod. Och säga nej. Jag säger nej också. Ja. Och inte tycka att aha, jag ska väl ändå vara med. Utan säga som det är. Att det här är ingenting som jag har något nöje av. Nej. Utan det är en plåga för mig. Det ska man ju säga. Det tycker jag är, tycker jag är manligt. Att man, ja, det är manligt. Att man säger att nej, det där vill jag inte vara med om. Och just det här att man är så rädd att göra någon annan besviken. Det är ju det man... Mm. Är du besviken nu, är du ledsen på mig? Det är, varför är det så? Men det, så är, det är ju som barndomen. Att man inte vill ta på sig det där. Ibland har jag ju tänkt, vad skulle jag ha blivit om mamma inte hade fört in mig på de här vägarna med teater och så. Och ibland när det har sett mörkt ut i jobbet, det gör det ju för alla människor, men det har ju varit lite upp och ner med mitt teaterliv. Då vet jag inte, för då har jag tänkt så här, hon har lurat in mig på det här. Vet du vad jag kommer ihåg nu? Anna-Lisa Eriksson, som jag var påklädare till, hon sa så här till mig. Mona, jag tycker att du ska söka in på Dramaten så du slipper gå och bära brickor hela ditt liv. Du vet, man var ju ofta som sa, ja frun, varsågod och här kommer man med en bricka då och lite korta kjolar och var lite söt sådär. Åh, vad han är stilig och gottfull på något vis. Såg du hur han dröjde sig kvar, som han inte kunde slita sig? Jag tror att hon såg någonstans att den här flickan, hon kommer inte att klara sig inom det här facket, eller vad vi ska kalla det för. Det här är jag helt övertygad om att det hade jag inte gjort. Min skoltid på Dramaten, så tänker jag på först när jag kom in. Jag kommer ihåg hur det kändes. Det var som himlen öppnade sig. Sen var det hårt.
Jag kunde ju knappt gå och stå, allt var fel. Så man kände sig väldigt sönderplockad. Sen var det starka regissörer som var, tyckte jag, lite farliga farbröder. Som säkert inte alls var bra för mig. Om man kom in så skulle man gå fram och hälsa och man neg och så vad man hette. Och en stor regissör som heter Molander, som han sa, han är jättefarlig. Och så gick jag fram och så sa jag, kanske skulle be att få hälsa. Nej, det är väl inte nödvändigt, sa han och vände på klacken. Du sa att du var lite höjdrädd och så. Ja. Ja, men ändå när jag frågade så gick du direkt på det här. Ja, just det. Jag är inte höjdrädd för sådana här saker. Flyga, det stör mig inte. Just de här berg- och dalbanorna och de här konstiga rycken upp och ner i rum som jag inte tycker om. Det här är helt underbart. Ja. Och jag tycker att jag är lite försiktig ibland också. Men å andra sidan så gör jag många gånger saker och ting som jag bara hoppar på utan att ens tänka. Sen efterhand så kommer jag på att jag borde nog ha varit lite mer försiktig. Ja, ja. Herregud. Vilken idé jag har fått. Vilken idé jag har fått. Det här rummet skulle man kunna förvandla till ett slags poesins rum. Man skulle kunna hänga eller dingna av dikter som frukter. Och så skulle mina kamrater få komma hit och så kunde få plocka de här poetiska frukterna. Så skulle de kunna få läsa varsin dikt. Vilken idé som jag kommer på. Medan de är där så är jag här nere. Och här nere är nämligen idén att de ligger som gyllene mattor. Nu ska vi resa inåt, inte uppåt. Nu ska vi resa neråt. Okej, har du en hammare och några spik? Det är bråttom så nu brinner det i knutarna, förstår du? Ja? Nu har jag hittat poesinträd. Nu kan jag gå och hämta tejp. Nej, ska jag hämta hammare och spik och ska jag hårdhänt slå in poesin. Jag ska hamra in diktarens ord. Den. Och sen lite spik. Lite spik. Tror ni att Börje har gått och lagt sig? Ja, det tror jag. Han sitter och dråper den. Häll ut kaffe om ni har kaffe kvar i kopparna. Och så håller jag lite. Ja, okej. Nej, men det är ju snyggt. Ja, men Mona är så där nämligen. Så här, hon, det verkar så lugnt och tryggt. Och så klappar man om Mona så befinner man sig 450 meter upp i luften. Det är sånt jag gillar. Men det tror jag är Mona Malm i nötskal. Jag valde att bilda familj tidigt och när man tittar på det idag så är jag väldigt glad att jag gjorde det. Men det är klart att det är väldigt lustigt när man kommer in på en elevskola och så gifter man sig och skaffar barn. Det fanns en doktor Stig Torslov som var rektor för elevskolan på Dramaten. Han förstod sig inte så bra på ungdomar, men han var oerhört beläst och väldigt duktig. Och jag var väl lite rädd för honom, men han var egentligen inte farlig. Han var lite som en tomte. Han satt inne i ett litet rum där som var rektorsexpeditionen. Och så skulle jag berätta här att jag väntar barn och så knackar jag på dörren. Är doktor Torslov ledig? Och då hörde man där inifrån, ledig och ledig, jag är väl ingen toalett heller. Var du snyggt? Har du inte slumrat lite? Det är jättefint. Vad kul att se er här. Ja, är du glad att vi lever? Ja, verkligen. Hej, välkommen.
Fick du någon näpp? Sov upp. Nej, du, jag har varit duktig. Ja. Jag har byggt för min dag på torsdag till torsdag. Ja. Jag satt där och blev plötsligt genial. Nej. När man är som mest ensam så kommer det genial. Ja. Det är som en blixt. Vet inte vad som är under. Mm. Och göra rent ansiktet lite grann. Ja, det har jag faktiskt någon gång då. Det var inte så ofta, men... Men vet du vad jag... Någon sa till mig att jag har stått i Playboy. Ja, visst. Ja, visste du inte det? Nej, men jag är lite bakom. Har inte du varit i Playboy? Nej, men vet du vad roligt? De har faktiskt frågat mig. Mm. Och jag var så otroligt naiv. Jag fattar inte det. Naked photo, sa de. Och, jaha, vad fattar inte jag. Jag har i alla fall läst engelska i skolan. Mm. Ja, och det var faktiskt när jag var på Stadsteatern. Så det var väl på... 60-talet där. Mm. Några år efter det att jag hade gått ut till elevskolan, men det vågade inte jag. Men sen efteråt, och de sa att jag skulle stå vid någon tall där och vara nordisk. Men det hade ju varit lite kul. Ja. Faktiskt, varför gjorde jag inte det? Jag menar, det är ju snygga bilder. Ja, Playboy egentligen är ju väldigt jämför med bilderna idag på unga flickor, så det är väldigt tama bilder som de gjorde på min tid i alla fall. Ja, det var ju snyggt. Ja. Det var ju vackert och väldigt så där dolde det mesta. En av Monas tidiga framgångar var Leva livet i regi av Gun Jönsson. Bengt. De tror att jag håller på att bli tokig. De tänker spärra in mig. Det här med Gun, det betydde så otroligt mycket för mig. Så det hade ju med... Hon såg saker hos mig som kanske ingen annan hade sett. Eller att hon vågade satsa på mig. Eller att jag kände mig så trygg med henne. Och hon kunde till exempel säga... Ja, om du inte kommer ihåg exakt hur replikerna är... Säg nu, vrid till det bara, det är samma innehåll i det. Och det gjorde att jag behövde inte vara skrajare och komma av mig för läxan, eller vilket jag naturligtvis inte gjorde då. Nina, vad är du så orolig för? Vad vill du tala om för oss genom att göra så här? Ingen idé, jag försöker förklara. Du tror bara att jag är sjuk i huvudet. Jag tror min man också förresten. Ja, men du är ju sjuk i huvudet. Annars så skulle du inte ligga här. Man hade ju inte talat så mycket om döden. Och det här var ju också en ung kvinna. Och det gjorde att människor plötsligt... Då kunde komma fram till mig i en affär eller någonting och säga tack så hemskt mycket. Och vet du, nu har vi äntligen vågat tala om det här hemma. Att vi kanske ska dö en gång. Och vi har börjat prata om andra saker, om förhållande och kärlek och såna här svåra, tunga grejer. Där man är rädd att såra varandra och sådär. Ja, jag vill inte störa på något sätt, men ska man äta fin med sån tallrik och gaffel eller? Då kan vi gå och hämta själv. Äggkoppar! Nu har jag fixat allting här, hela morgon. Ordnat, dukat, ingen har gjort någonting. Nästa gång det är någonting som fattas så går var och en hämta själv. Är det okej? Okay? Vi talar inte mer om det. Vi sov ju när du dukade. Får vi säga något? Jag lärde mig lite själv också, för det är ett sånt konstigt yrke. Man liksom leker i livet. Och är själv frisk och ler. Det kändes när jag gjorde det precis som... Det här är så stort och så bara leker jag med det här. Jag är ful. Nej då, du är så söt. Men det behövs kanske att våga tala om de här sakerna, och det tycker jag man gör mycket mer idag. Mån? Får jag komma in? Ja då. Det är Mona.
reseledare. Och vad har du med dig? Ja, jag har lite saker här, förstår du. Nu är det så här. Att jag ska ge dig en liten, inte en present, men den är borta. Här. Tändstickor? Ja, det är så här att vi ska åka till Landskrona. Och då vill jag att du tar med dig den här. Du får inte glömma den. Och nej, men snälla, du har fått behandling för det här. Ja, jag har varit på... Är du pyroman? Ja. Hej Peter. Min fru är till sjöss, kom in. Ja. Var är du? Vi ska till Landskrona. Ja, det är så långt jag är med. Du är med? Ja. Vill du ta med dem? Nej. Jo, så det blir stor transport här. Aj. Vi samlas. Åh, mitt knä. Ja, aj, mitt knä. Spa och fitness. Herregud, vilka underbara upplevelser. Det som börjar så bra den här dagen. Och då har jag en liten sak här som jag vill att du tar med dig till Landskrona. Ja. Ja. Och så är det bra om du inte glömmer den. Nej. Och fortsättning följer i bussen. Nu ska vi ner i myllan. Vi ska alltså ändra riktning. Det är uppenbart. Vi ska stå på alla fyra kanske. Sven Bertil. Ja, kom in. Ja, kommer här. Hör du? Oj, oj, oj. En stor saxofon. Och kära någon. Ja, så det är klart. Att man ska ha en tillbring, vad heter det? Kaffekanna. Fanny och Alexander, denna älskade film av alla människor, fick jag vara med. Alltså, jag var så glad när jag blev tillfrågad. Jag får vara med i denna film. God kväll, lilla mamma. Vi ville bara komma och höra hur det står till. Tack, utmärkt. Det var en fantastisk inspelning. Det var som det var på riktigt. Fröken Vega har blivit biten av en geting. Geting Stix, min älskling. Den har en gadd, precis som din lilla gubbe. Och Petra ramlade i sjön och blev alldeles genomvåt. Var får jag servera fruns kvällsmat? Tack, Vega. Jag ska inte ha någon kvällsmat. Hur är det med getingsticket? Ja. Det är väl inget att fråga om. När jag utformade rollen så tänkte jag... Den här mannen som är så charmerande och charmant och som förälskar sig i den här lilla pigan. Och hur står hon ut med det? Jag fick inte ihop det där. Så att jag frågade Ingmar Bergman, och jag kommer inte ihåg hur jag formulerade, men jag frågade i alla fall någonting. Och då så svarade han... Hörde du, det är hon som har pengarna. Klick, sa du. Nej, jag tror inte jag kan. Vad kan du inte? Nej, det måste vara något fel. Ja, när vi talar om Jarl då, Kulle, så har vi ju en sängkammarscen där, ja, hur säger man? Att han sätter på sin fru, eller det säger man ju. Ja, och den här scenen, ja, det är ju många som frågar då så här, åh, är det inte svårt, och det där är väl konstigt, men det var ju ingen naken scen, det var ju ingenting som då, överhuvudtaget, med alla kameror runt omkring och regissörer. Man skrattar mycket när det är så här, för att ta loven av det här obehagliga. Tänk att jag inte ens slagit ihjäl dig. Så att egentligen... Det går med en klackspark och är lite kul så där. Va? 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 Vad säger du nu då? När min pappa Harald, såg Fanny Alexander på TV, så ringde han upp till mig. Och så sa han, jag har sett dig på TV. Och då var ju den här scenen som han naturligtvis såg bara i blixtbelysning hela tiden. Det tyckte han antagligen var fruktansvärt. Du är så dålig på TV. Du ska inte vara på TV. Det är nog så fruktansvärt dålig. Han var så upprörd. Han var ju kränkt. Och sen så... Och då blev jag så arg på honom. För jag blev ju väldigt ledsen framför honom. Så jag slängde på luren bara. Och sa att du är en idiot. Eller något sånt där.
Och sen så tog det 2 minuter och så ringde det på telefon igen. Ja, sa jag då. Ja, hej, det är pappa. Pussi, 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 pussi. Välkomna. Jag heter Mona Malm. Jag är er nya reseledare för den här gruppen. Som består av 4 Dramatenstjärnor och en Hollywoodstjärna. Och vår färd den går till Landskrona. Och Landskrona den grundades 1430 utav Erik av Pommern. Ja, det spelar ingen roll. Utan nu skulle jag vilja be er att ni tar fram de här föremålen, de här sakerna som ni har fått av mig. Och så vill jag att var och en berättar för de andra passagerarna här vad det är som ni har fått. Med hjälp av det så skulle vi gemensamt då försöka klura ut vad det är vi ska göra i Landskrona. Börje? Ja, jag har fått mandelpotatis anförtrott mig. Mandelpotatis? Ja, och det är en stor tung gåva jag har fått. Sven-Bertil? Ja, jag har här i mitt knä en saxofon. Ja. Ett instrument som jag ju inte på något sätt behärskar, men det är en fin. Vad jag ska göra med den är lite svårt att säga eftersom jag inte vet om jag kan få någon ljud ur den. Nej, nej. Jag har fått ett instrument som ser ut så här. Jaha, tändstickor. Och vad kan det vara? Tändstickor. Och det här instrumentet det kan jag definitivt behärska. Dra inte in mig i det här, det säger jag bara. Ojo, jag har fått, jag har fått någonting XX large här. Jaså? Ja, ett tag trodde jag att det var löparbyxor. Jaha. Och greps av skräck. Jaha. Sen det, kanske det är simbyxor. Då greps jag av ännu större skräck. Jag tror att det kommer att gå bra, men jag har inte sett dig liksom riktigt i den här sinnesstämningen förut. Nej, jag blev lite konfunderad för jag tänkte... Nej, du är lite låg tycker jag. Nej då, nej, inte alls. Nej, jag bara sitter och samlar mod. Hörrni, då har jag ett förslag här. Jag tror att jag sätter mig ner i 5 minuter här och tittar lite på utsikten. Så kan ni ju... Fundera? Ja, gemensamt kan ni ju ta ett litet snack om det här, va? Nej, men nu har man tänkt... Ja. Jag tror inte vi ska ner i myllan nu då? Ja, och sätta potatis. Just det, Mona har stövlar på sig. Ja. Det var säger som Bertil? Jag skulle vara som gatumusiker här då. Jag kunde ställa mig i ett gathörn med den här, men jag lär inte få bli rikare på kuppen. Och så ska jag dansa i kortbrallor då framför. Ja, det kunde bli möjligtvis ge en krona eller två. Ja. Kan jag kasta potatisen då som protest mot musik så och dans? Och så tänder hon eld. Och så tänder du eld på artisterna. Mona, kan du inte ge lite möjlighet att tänka i dina banor? Ja, det är så att jag har här tagit med mig ledtrådar här. Ja. Det är några bilder som jag ska visa er. Ser ni? Ja, denna svan. Är det inte Wallander själv skulle jag vilja säga? Åh, det är han. Det är Lassgård. Lassgård. Vem är det här? Mona Seilitz. Ja, bra. Är det någon ni känner igen? Det är en flicka med många ansikten skulle jag vilja säga. Ja, TV. Jag har väldigt svårt att känna igen henne ibland. Så som Regina Lund, ja. Ja, det är det. Och här kommer en solstråle. Gregor Dahl. Katrin Österlund. Nej, Kim Andersson. Kim Andersson. Kan ni fara ihop hjälp? De här bilderna nu med varsitt föremål? Med våra grejer? Ja. Nu är du väl ändå väl elak efter den här underbara morgonen? Ja. Vad tänker ni på då? Klädbyten. Nej. Var inte hon med i saxofonhalliken? Ja. Nej, men... Det är riktigt, saxofon. Ja, det borde det vara. Ja. Duktigt. Ja, men mandelpotatisen och Lasse, det passar ju bra ihop, passar eller hur? Ja, men vem parar vi ihop det? Lassgård. Ja. Norrland. Ja. Vad hette den där med potatisarna där? Underbara... Ja, det är ju den. Ja, visst är det den? Ja, det är potatisarna. Ja. Då ska vi se vem nästa person var här. Regina Lund. Tändstickorna. Ja, det är klart. Ja, alltså ni är strålande. Ja. Sen finns det ju bara en kvar då.
Det finns bara en kvar. Men vad hon har i mina brallor att göra, det vet jag inte. Jasså. Ja, då har du löst det. Badjävlar, Lars Molin. Det är Molin alltså. Ja, ni är för hopplösa. Ja, det är Molin. Ja. Jag tror jag som sa det. Ja, det var inte jag. Det börjar ärligt. Två poäng till mig. Ja. Tändstickorna hänger jag inte riktigt. Nej, inte jag heller. Jo! Kryger naturligtvis. Ja, visst. Vilken då? Ivar Kryger. Ivar Kryger. Ja, den har jag inte sett. Det är en serie som Lars Molin gjorde och där Regina Lund var med. Ja. Och jag har ju som ni vet jobbat mycket med Lars Molin. Bland annat i den tatuerade änkan. Och då undrar jag med slutsats av detta om ni kan gissa vad vi ska göra i Landskrona. Vi ska tatueras! Ja. Bravo! Lars Molin, som gick bort alldeles för tidigt. Så det var ju nästan landsorg. För då hade han ju gjort tre kärlekar. Nej, det går inte! Sen den tatuerade änkan. Det är också en klok kvinna, men väldigt annorlunda. Hon tar ju också sitt liv i egna händer som och reder upp saker på ett mycket drastiskt sätt. Hon går ju från mannen och hon är ju så här på sina barn. Jag kan inte säga att jag grävde något djupare i den rollen, utan jag tog det som var lättsamt och kul, alla de här nya männen och skådespelarna som kom olika dagar. När vi gjorde de här begravningarna, då gjorde vi allihopa på en dag. Och så hade de dukat lunch där innanför. Och så kom det nya statister, för det kunde ju inte vara samma statister vid de olika begravningarna. Så det kom och gick 40-50 statister fram och tillbaka. Så tog vi nästa begravning. Och det var ju också det här leka livet lite grann. Som jag tänkte på, leva livet. Där lekte man ju och skrattade och fnissade och så här. Jag har ju faktiskt varit på begravningar där. Sorgliga saker. I detta kapell. Ja. Kittla lite åt mig det här. Jag skulle vilja ha någonting. Kommer de in? Vilket är det? Vad ser du? Vilket är det? Vad skulle kunna passa mig? Åh, den ser läskig ut. Ja, men den är inte så farlig som den ser ut. Jo, men det är som att gå till tandläkaren tycker jag. Nej, jag kan inte titta. Lär bättre resultat annars tandläkaren. Kan du visa? Hur gör man? Och så doppar man doppar den i färgen där. Ja. Det är en nål här ute som far fram och tillbaka. Ja. Och sen... Bitar jag med den på huden? Ja. Nej, men jag säger som jag sa i morse, alltså, mycket kan jag förväntat mig av Mona Malm, men... Inte det. Det här är underbart. Ja, det känner jag ibland. Men det är vad är det där då? Det är färgen. Det är färg. Ja. Jag vet inte om jag tror inte jag ska ha färg. Kan man ta utan färg? Ja, men då blir det ingenting att ha. Det är kommer det bloda? Det gör det lite grann. Ja. Vi provar utan färg. Det känner vi lite. Nej, jag kan inte. Okej. Okay. Ja. Du skräms. Ja, förlåt, jag hör den. Jag ber om ursäkt. Okay. Det var så fånigt allt. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Ja, man kan ju börja fundera på att man ska hitta på någonting som är roligt och sen så skenar det iväg. Och det gör jag det här bara för att jag ska verka tuff. Jag är ju i alla fall inte ung. Faktiskt tänkte jag lite att jag skulle göra det, men jag ångrar mig. Har du backat ur? Ja, jag har backat ur. Applåd! Jag tycker det går lite konstigt. Ja, visst. Hur är det här på låret? Nej, det är väl snarare att jag kissar på mig lite. Ja, så det är så det, ja. Då, det är förlåt. Men det var en jätterolig idé, det måste jag säga. Ja. Om Alma blir bara så vänlig att följa mig i mitt arbetsrum. Man frågar ibland så här,
Vad är det bästa du har gjort? Och då blir man ju så generad. Äsch, jag är väl inget bra. Men jag tycker inte jag var så dålig där faktiskt. Nej, men jag... Det, jag är väldigt glad för den rollen och jag är stolt för det. Över heter det. Varsågod och sitt. Och det är ju en sån otroligt olycklig kvinna. Ensam kvinna som satsar allt på sin son, på den här präst, som blir präst. Och så hon förstör ju nästan, jag tycker att hon förstör hans liv. Nej, men det är för bedrövligt, där är jag. Jag hade redan blivit tjocka mamma. Ja, vi var ju tjocka allihop i min familj. Och så lilla spinkiga Henrik som vi klämma och dalta med. Och gud vad vi älskar och skämde bort dig. Kommer du ihåg när vi lekte i kyrka? Du var präst och vi var församlingen. Och du var så snäll och söd så vi hade lust att äta upp det. Jag inser hur farliga de här kvinnorna är. Därför det är så smygande. Det är så smygande, barnen och speciellt sönerna. De kan inte riktigt se klart. Det är så synd om mamma. Och söner är ju mycket så där man säger inte ifrån riktigt till mamma. Som döttrar gör. Jag tyckte att det är förödande för sonens liv. Ja. Kära Anna, nu får du ta hand om honom. Men jag ser det ju då från andra hållet. Jag måste ju ta den här kvinnan i försvar eftersom det är jag som gör henne. Och jag vill ta henne i försvar. Men jag blir så förbaskad på henne också. Jag tycker kvinnor kan vara så listiga i att dupera. Och det förstår jag också varför de är det. För vad ska de använda för medel när de inte kan ha någon makt? Jag undrar om Mona vet hur eftertraktad hon var, inte bara uppskattad, inte bara som artist, som skådespelerska, utan också som flicka på den tiden det begav sig. Jag undrar om hon vet hur många det var som tittade efter henne där hon svepte ner genom korridorerna på Dramaten. Jag var en av dem. Jag är precis på gång med kantarellsoppan som jag tänkte köra i en mixer. Och då kan ju du faktiskt få den stora äran att smaka av den. Så att du är nöjd med den. Jag har varken saltat eller pepprat. Du brände inte. Det gjorde jag häromdagen genom att hålla handen lite dumt på locket. Ja, titta. Precis så gjorde precis jag. Precis så gjorde du, va? Så kan även min kock. Det här gör vi bara för Månas skull förstås. Tyckte vi svek henne lite idag, men det där med permanenta tatueringar, det är inte min grej. Och då ska vi bara steka klart kantarellerna på toast. Det blir en liten toast vid sidan om. Persilja på kantarellerna bara, toast och så soppa. Det blir bra, va? Ja, det. Jag ska fråga Mona ikväll varför hon slutar spela teater så tidigt. Hon saknar väldigt mycket svensk teater med sin bredd och sin fyllighet. Och sin humor och sin värme. Jag förstår inte att man slutar när man är som bäst. Eller också är det jättesmart kanske att göra det. Men jag vill fråga mig det. Jag skulle gärna fråga Mona. Vad det egentligen var som fick henne att vilja åka till en tatuerarateljé. Och kanske till och med tatuera sig själv. Det är visserligen modernt. Lite på modet nu bland ungdomar. Inte bara gamla sjömän om man säger så som att tatueringar. Men ändå... Det är ju, hur kom du på den idén med tatuering? Är det från den här rollen som tatuerade änkan eller är det någonting som har gått och funderat på sen ungdomen? Nej, för man tatuerar sig inte då. Nej, det är nog den här änkan. Och sen är det ju så att det är så många som har frågat mig. Ja, jag var ju tatuerad där. Både här och där. Ja. Flesta kvinnor har frågat, men är lite mer så där försiktiga och vill inte störa och sådär. Men flera stycken då kan komma och viska så här, har du kvar tatueringen? Och så springer de. Trodde du att någon av oss
skulle göra det. Jag trodde absolut börja där när det började så här. Nära. Men om vi hade gjort det, hade du gjort det? Någon av oss? Ja, kanske. Nej. Tyckte att jag kanske svekte lite grann idag. Ett ögonblick ska vi se. Alltså, det är ju sånt det var lite hastigt. Ett hjärta, Ami. Ja, ett hjärta. Det blir mera sen färger och lite... Ja, just det. Ah. Nej, men här nu... Jo, jag tackar. Ja, då ska jag be på visa också. Nej, men herr Wagner... God afton. Så. Och då det är Mona som har valt så är det naturligtvis kantareller. Både för säsongen och för den goda smakens skull. Varför kantarellsoppa? Jag tycker det är fantastiskt att plocka svamp och man liksom går. Jag är inte så här sportig typ, men då plötsligt så... Har du bra lokalsinne då? Nej, det är fruktansvärt hemskt. Ja, jag har faktiskt gått bort med en gång. Uppe i Bergslagen när vi hade ställe där stora skogar. Och det här vet ju min man om då, att jag så lätt går bort mig. Men det är precis som han struntar i det. Eller? Han tänker så här, jag ska se om hon klarar sig. Ja, förstår du. Men då var det en gång de här jätteskogarna uppe i Bergslagen. Och det är mycket svamp, va? Ja. Och jag bara så här, jag visste inte var jag var. Och ropade då så här på honom så, hjälp, var är du någonstans? Inget svar. Och då blev jag så arg på honom. Jag blev så fruktansvärt arg för jag tyckte verkligen han hade lämnat mig i sticket. Så jag bara gallskrek som en galning rätt ut för jag blev så vansinnigt arg. Plötsligt står det en gubbe där fullständigt vätskrämd och stirrar på mig. Fullständigt vätskrämd. Men denna hysteriska kvinna. Galen var inte klok. Han bara sprang. Ha. Ja. Varsågod då. Ja. Tackar. Ha. Vad gott. Man blir lite artig, så här lite... I bordet, menar du? Ja, lite så här, det är så vackert och fint, så man blir lite... Man är för nykter när man kommer hit. Du får vara lite oartig då, får jag vara det? Mm. Då tycker jag att det är bedrövligt att... Nej, så här är det. Jag frågar dig, Mona, varför spelar du inte teater längre? Varför lägger du av att spela teater när du vet att svensk teater behöver... Varm kvinna, stort hjärta, stor kön, erotik, begåvning och en väldigt, väldigt empatisk utstrålning. Hur fan kan du sluta då? Nu tar jag för Dramatens räkning i första hand. Ja. Kan du svara mig på det innan? Jag tycker det är läskigt. Jag tycker det är jätteläskigt. Ja. Hur då läskigt? Är det sånt där som man kallar för scenskräck? Nej, det är det inte. Det vet jag inte, för det har vi väl alla haft. Kanske inte, nej, inte du. Men du är en av de få, det tror jag. Väldigt många har haft det. Mm. Jag går med det hela dagen. Det är som om jag... Och jag har faktiskt träffat folk som säger, eller skådespelare, som säger likadant. Att det är precis som de slutade leva hela dagen. Och den här timmen när man är fri, det är ju... Efter föreställningen. Och det kan ju också vara att en del skådespelare har men det vad behovet. Vad gör du istället då? Vad gör de kvällarna då? Ja, men det är ju svårt. Ja. Då är det på att krypa fram lite. Ja, men hur många kanaler på tv har du? Nej, men det är ju så tråkigt. Ja, också det. Ja. Erotiken. Ja. Du bara blir intressant. Redan med förrätten. Jag blir redan... Ja. Nej, men så här, Mona. Personligen skulle jag vilja spela till exempel Långdagsfärd mot dig. Jag skulle göra Hemseborna med Mona. Massa sådana här. Det är ett stort slarv att du inte finns på teater. Det tycker jag. Ja. Det håller jag med i början. Men hörni, för att prata lite punkt om det här, inte om mig då, utan då bollar jag över till er andra. Börje vet jag ju att du älskar att stå på scen. Och, ja, du känner att det ska man. Ja. Men Sven-Bertil, du spelar inte heller någonting att tala om? Nej, inte just nu, men man kan aldrig säga aldrig. Du står på scenen? Det gör jag. Ja, jag uppträder ju för att hålla näsan över vattnet, men... Men Sven-Bertil saknar inte, för då blir det bara konkurrens. Mm. Det är enklare att sakna dig. Ja, det är klart. Det är därför du inte sa något då. Nej, men... Du är lite luring, du. Om! Ja. Det måste vara svenskt. Det här är lurat. Ja, men jag vet ju om det, Skålberg. Ja, Skålberg.
Jag tar det här på blodigt allvar. Och därför finns det en viss besvikelse att inte du finns med oss. Skålade vi? Ja, i alla fall jag. Ja. Se vilket minne. Ja, när man äntligen, ja, och så vidare. Fornminnet, hur klarar du en roll då? Va? Hur klarar du en roll då? Jobbar. Det är inte lika lätt som... Det är ju inte det. Nej. Det är... Min pappa frågade mig. Och sa, har du lika svårt, Peter, efter åren att lära dig? Och jag måste säga att jag får lättare och lättare. Maud, hur många hjärnceller har du kvar? Inte så många. Jag försöker att utropa dem så snabbt jag kan. Men jag har faktiskt ganska dåligt minne. Jag tror det har mycket att göra med att jag var så intresserad i yoga och buddhism så länge. Säkert. Säkert. Så jag släpper mycket i mitt liv. Jag pratar inte mycket om mig själv. Jag pratar inte om det jag har gjort. Jag tycker det är någonting som ligger bakom mig. Erfarenheterna sitter någonstans i mig. Det har jag noterat. Du talar hellre om andra än om det. Ja, visst. Det är, till skillnad mig, är det unikt. Jag talar enbart om mig själv. Det bästa som finns. Ja, det är det faktiskt. Jag tycker bara man är för lite betald ofta när man ska inte gå och prata. Det är ofta en garfråga. Ja. Men det har jag noterat. Det är oerhört. Jag tycker om att lyssna på berättelser och andra människors. Det vittnar faktiskt om en viss intelligens. Men du sa här, förlåt om jag avbryter nu. Du, har jag fel nu om jag erinrar mig att du sa till mig någon gång eller till oss någon gång? Det är inte scenteater som har legat dig allra närmast. Nej. Utan tv och film. Typ. Du, korrekt uppfattat. Ja, helt korrekt. Kan du få höra lite mer? Det är någonting som har hänt på vägen där. Jag tycker inte att jag fungerar som jag skulle vilja fungera. Så. På scenen. Ja, men så. Och jag blev lite chockad när du... För det tycker jag inte. Men nu pratar vi inte om det. Men det kan vi ju göra. Men vad beror det på? Jag är totalt i avsaknad av själv och självkritik. Alltså. Jag tycker bara att jag är en kanonskådis. Ja, men vad... Och det bär mig liksom hela tiden. Alla de här fiaskorna som jag medverkar till, de säger ja. De förstår inte mig. De ingår i succén. Ja. Nej, men allvarligt. Ja. Nej, jag ska inte skoja bort det. Jag tittar framåt hela tiden. Men jag kommer ihåg så här när jag jobbar på Kardemummarevyn. Och fick det jobbet. Och gick upp och pröva och så gick på privat teaterskola. Så här, jag tyckte det var helt underbart. Jag kan tänka mig att jag kände det då som du känner. Att det var ju ingenting som var farligt. Och vissa kvällar sjöng jag så fruktansvärt falskt. Och gjorde någon söt liten vårflicka. Och det säkert sov jag illa den natten. Men det rann liksom av mig. Ja. Och så var det andra jobb och grejer och sådär. Så att... Man förändras ju med tiden också. Jag minns bara att du var så fruktansvärt snygg. Alltså på scenen när man satt och tittade på Stadsgatan. Mm. Man tänkte, gud vilken snygg kvinna. Mm. Tänk om man fick älska med henne. Alltså, det var ja, var du medveten om hur åtrådd du var på Dramaten där? Nej. Jag har känslan att du inte riktigt var det. Nej, jag förstod inte det. När du svepte genom korridorerna där så... månad så här, var liksom närvarande ständigt på ett med din aura och din skönhet. Det äsch. Ja, det kom jag ihåg. Jo, när Mona var en huvudperson när det gällde skönhet och återvärdighet. Ja, vad hjälper det om man inte liksom går in på scenen och så? Nej, det är en annan sak. Jag talar om en annan sak. Jag talar om de manliga kollegornas beundran och hängivenhet för din person. Frånsett att vi beundrar dig som artist, naturligtvis. Alltså, teater är så mycket kön i grunden. Det är klart. Jag tycker om att se... Se mig? Ja, till exempel. Nej, men härliga... Men en sån här fråga då, när vi kommer in på det här. Vi har ju några år på nacken och sitter med en massa erfarenhet i alla fall. Om jag hade vetat det som jag vet idag, hade jag då... Det där är en farlig, mycket farlig fråga. Min uppfattning är att du kan inte ändra på det som har hänt och de valen du har gjort. Du måste stå för dem, även om de inte var kanske de allra bästa. Nej. Om inte jag trodde så skulle jag faktiskt vara en väldigt
deprimerad person. Men nog ligger bitterheten hela tiden och som en djup, djup skugga över oss. Alltså. Ja. Som skådespelare? Bitterhet, det har inte blivit som jag hade önskat. Det är väldigt hårt ord, bitterhet. Ja. Det är väldigt destruktivt. Det är farligt. Jag bitterhet tycker jag är för starkt. Jag bara varnar för det. Jag tycker det är ju liksom slut. Man får ju förstå att allt inte blev som man trodde. Men för det kan man ju inte bli bitter på tillvaron helt och hållet. Jag brukar säga att jag har gjort många tavlor. Jag har varit med mycket skit. Men vad jag försöker lära mig hela tiden någonting av det. Och åtminstone kan man lära sig att det här ska jag inte göra om. Och det är en ganska bra erfarenhet att vara med sig, va? Men skillnaden är ju, Peter, att du får ju hela tiden gå vidare. Ja. Jag talar om människor som plötsligt inte får gå vidare. Nej, absolut. Varför får jag inte gå vidare? Ja. Varför får han, Peter Harrison roller och inte jag? Mm. Varför får Sven Bertil komma i London och inte jag? Jo, men man behöver inte bli bitter. Nej, men många blir det, Mona. Mm. Vi sitter här stjärnor på slottet. Hur många av Sveriges skådespelare skulle inte vilja vara stjärna på slottet, sitta här och dricka gott vin? Visst, absolut. Nu ska jag hålla tyst. Ja, får jag bara? Vill ni fortsätta det här samtalet? För jag måste kolla efterrätten. Så var det. Skål. Ni får inte glömma vad ni pratar om. Kommer ni ihåg det? Ja. Med din rum. Ja, sitt. Nej, men oj. Hej då. Jaha, vad gör vi nu då? Nu kan vi prata skit om Mona. Ja, just det. Men det finns inte mycket att säga. Skitmässigt alltså, menar jag. Det var en fantastisk dag, tycker jag. Är det meningen att vi ska konferera här? Ja. Du känner Mona mest av oss andra. Frågor, ja. Vad tror du? Nej, men... Åh, vad snyggt. Du vet, min pappa var konditor. Jag tycker jag har sagt det så många gånger nu i tidningar och tv och alltihopa. Men jag är faktiskt lite stolt. Ja, men så här, han gjorde inte så här stiligt. Jag ska fråga henne vad ska till för att du ska komma tillbaka till Dramaten. Ja, pressa lite mer. Vad ska till för att komma och spela? Är jag frågat på? Ja, absolut. Ja, du bör. Absolut. Men hör du, hur får man kanterna sen? Din pappa hade ju inte de här nya bakformerna. De är helt fantastiska. De är ju samma material som finns i rymdfärjan. Mm. En ny, väldigt, väldigt värmetålig plast. Jag undrar om det är det att Mona är trött, tycker hon har gjort sitt. Jag undrar det, för att hon har så väldigt mycket liv kvar, tycker jag, som person. Men hon är ju full av upptåg och har sitt skratt och sin glimten i ögat och sin påhittighet och sin fantasi. Så där. Jag undrar om det... Jag tycker det är härligt när ett samtal kommer igång så här. Och man inte sitter och letar ämnen, utan att det bara flyter på som ett flöde så här, det är härligt. Det är det som är många, men ibland så måste man ju liksom ha en period man bara får samla kraften och ta en ny start igen. För annars kan man gärna kanske... Ja, men en period, det verkar ju göra åratal, förstår du. Nu kommer jag. Men. Ja, jag skulle bara kolla att det var okej där med... Ja, kakan. Men själva kakan. Mm. Säg mer. Låt inte mig störa som man säger. Nej. Jag ska bara mina kamraters vägna vill jag tacka inte bara för maten och allt smaskens, men tacka för idag. Tacka för denna fantastiska dag. Plötsligt när jag vaknade till liv befann mig 450 meter upp i luften. Det tyckte jag var underbart. Skål och tack. Skål. Tack. Och tack, hörni, att ni följde med. Nej, vad så? Nej, men nu har jag förstört hela natten för dig. Och, nej, men vet du vad? Att man låter bli, för det sa vi uppe i ballongen. Du var väldigt centrum där uppe, det kan jag tala om. Jag tänkte, nu är Börje i centrum igen. Mm. Man kan säga nej. Ja. Och du blir ju så fint mottagande. Det borde du ha lärt dig. Det borde jag. Ja, ibland så har sagt nej. Mm, nej. Jag är kvinna och jag tänker hävda min rätt. Innan vi skålar, får jag ställa sista envisa frågan. Ja. Vad Mona Malm skulle kunna få dig tillbaka till Dramaten och spela till exempel mot mig? Ja, men... Kan du försöka kunna tala med Staffan Malm och Holm och säga, detta vill Mona Malm? Amen. Nu ligger det illa till. Nu ligger det illa till Börje. Ja, jag bidrar ofta till sånt. Ja, men du är inte rädd för det. Nej, inte dugg. Nej.
viktig för mig, kvintessen i livet, att balansera lite. Ja, hörru du, nej, det går inte att svara på detta. Jag kan inte det, för jag vet det faktiskt inte själv. Och du vill vilja spela med mig? Ja. På Dramaten? Nej, på film. På film? Men jag tar om scenteater. Peter och jag tar om scenteater. Lalalala, skålen. Äkta sandkonstnärliga. Ja, då går budet emot dem. Det är så här att när man flyger ballong så får man diplom. Och det var allom känt att Maud Adams denna dag har lyft i ballong. Ja, och här Peter Harrison står samma sak. Och så måste ni komma ihåg att sätta upp det här på vägen, för det brukar man glömma. Nej då, jag går på toaletten. Nej. Börje, nu kommer någonting. Nu heter nu kommer... jag. Ja, men alltså förmjukelsen, det finns nivåer på. Börje. Ja, du, titta Börje, vad jag har fått. Titta, Börje. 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 Ja, jag ser vad ni har fått. Nej, du måste komma. Det är detta kvällens... är alltså förödande. Kvällens klo nu, Börje. Kvällens klo. Det är inte ens Bengt Jansson på sin tid kunde komma med mer förödande. Det är elande. Ja, varsågod, Sip. Så nu gör det som jag säger. Ja, nu gör det som jag säger. Gått härifrån. Hoppa till vallgraven ikväll igen. Eftersom du inte har fått något får du gärna se på mitt om du vill. Tack, jag avstår. Då var det ju så här att angående tatueringen. Ja. Så var faktiskt Börje den enda som var en riktig kar, måste jag säga. Därför jag såg jag att det var stort allvar bakom. Det var det, Börje. Jo. Så jag tänkte, jo, han kommer att göra det här. Mm. Jag skulle vilja ge dig den här som är min. Som jag har gått och tittat på när jag har funderat på de här tatueringarna. Ja, du kan faktiskt sätta den här och så, när du kommer hem och säga... Du behöver inte ljuga och säga att jag har gjort det, men... Ja, varför inte? Ja, om du tycker kan det är börja kul. Där, tycker du jag. Kan börja där. Mm. En annan livslängd är inte så dålig. Nej. Jag tycker det har hänt lite under kvällen jämfört med igår. Det är lite spetsigare, lite under ytan. Allt eftersom så börjar vi ju känna varandra bättre och vara mera öppna och bekväma med varandra. Jag tyckte det var en väldigt intressant diskussion ikväll. Ja, jag är verkligen nöjd med min dag. Och om det är något speciellt som jag kommer att komma ihåg så är det ju ballongfärden. Det kan inte hjälpas. Och tatueringen var kul också. Tatuera, fantastisk kille. I nästa avsnitt av Stjärnorna på slottet... Kan du gå direkt till prispallen där prisutdelningen ska ske nu? Det har varit lättare på det att komma in. Vissa dörrar har öppnats genom pappa Ebert. Eller har du fått... Nej, det är inte han som har lärt mig spela gitarr. Det är inte han som har skaffat mig kamofonkontrakt. Det är inte han som sett till att jag har fått göra konserter. Det har jag fått göra själv. Ja. Hur fan skulle han kunna göra det? Personligt det här med Börje som ställde den här frågan. Och varför skulle han inte göra det? Jag tog det faktiskt som en komplimang. Men jag fick ju lite hicka för att... Ja, det var ju väldigt personligt för mig.